Ja, hallå där YouTubers och välkommen till en ny video. Och i denna videon så ska vi prata om soundtracks. Men vi ska börja med det instrumentala soundtracks. Med andra ord sådana soundtracks där det är bara instrumentalmusik oftast. Det kan finnas någon enstaka poplåt också, men oftast så är det bara en i så fall. Men i många fall så är det bara instrumentalmusik, så att det kan vara lite olika. Så det är bara att dyka ner i högen. Ska vi se, och här så har vi då först Alien 3. Elliot Goldenthal gjorde musiken till den. Det är väldigt bra musik tycker jag. Väldigt skräckigt så här i Halloween typ så. Och lite så att väldigt bra skräcksoundtrack. Så. Sen har vi en som är till någon TV-serie, Ans rike, An de Gothia av Siskar, typ, heter han. Där finns en som heter, ska vi se, vad har vi den? Jo, nummer 4, det första mötet, den har använts i en delfinföreställning faktiskt på Kolmården som instrumentallåt. Det är lite coolt. Så. Sen har vi Avatar, musiken från den. Där har vi en låt, Leona Lewis, I See You. Annars är det bara instrumentalmusik av kompositören James Horner. Väldigt bra kompositör tycker jag. Jättebra musik också. Jättebra film också. Tycker jag. Jag undrar vem som kommer göra musiken i uppföljaren. Får vi se. Batman Returns. Danny Elfman. Ja, här finns nog ingen sång tror jag inte på den. Jo förresten, det finns en som heter Face to Face. Som är sist på skivan. Har faktiskt inte lyssnat på just den låten så jag vet inte. Men Danny Elfmans musik är jättebra. Sen har vi Beetlejuice. Det är också Danny Elfman som har gjort musiken där. Här har vi två låtar med Harry Belafonte, Day O och Jump in the Line. Shake, shake, shake Sonora. Och så. Väldigt bra musik faktiskt. Made Titles är så jädra bra. Så. Och ja, det är också bra soundtrack. Jag tycker Danny Elfman gör väldigt bra. Sen har vi en dubbel här. The Grand The Blue. Det stora blå. The Big Blue. Det här är för den förlängda versionen. Och då är det så att från början så var det ju bara på en skiva. Och så. Men sen så gjorde de den här specialen för den här förlängda versionen. Väldigt bra musik. Finns en poplåt här, My Lady Blue, i slutet av filmen. Som är väldigt bra och så. CD2 har okej låtar men det är inte lika bra som första skivan tycker jag. Sen har vi James Horner och Casper. Här finns två poplåtar på den här skivan också. Här mot slutet, Remember Me This Way, Jordan Hill och Casper, The Friendly Ghost med Little Richard. Väldigt atmosfärisk musik, väldigt så här, det är en barnfilm och så det är ju väldigt, det är ju inte så spooky. Så att säga, det är väldigt bra faktiskt. Ska vi se, sen har vi, Giorgio Moroder gjorde musiken till den här filmen Cat People. Det finns en låt med David Bowie på den också. Som just heter Cat People Putting Out Fire.
den är först på skivan, annars så finns det, annars är det bara instrumentalmusik. En del av musiken är lite märklig så, men det gör ju ingenting, det är ändå en okej soundtrack, inte det bästa jag hört, men okej. Sen har vi Jerry Goldsmith, Kongo, musiken från den. Det är någon låt med någon som heter Lebo, men det är inte så popsång, utan ja, jag vet inte hur man ska säga, det är en sån här lite afrikansk låt. Sen har vi James Newton Howard och Dinosaur. Det finns en låt med som heter Tell Me, Can Somebody Tell Me Who I Am. Den är inte ens med i filmen. Det är möjligt att den kanske gjordes någon musikvideo till filmen och den var med där med den låten. Jag vet inte riktigt. Annars förstår jag inte riktigt varför den är med, men så är det i alla fall. Edward Scissorhands, Danny Elfman. Här finns en popsång med Tom Jones, With These Hands heter den låten. Väldigt sorglig musik på den här, väldigt så här. Och det är en sorglig film också, så det är inte så konstigt. Ja, väldigt bra. Sen har vi Aragorn, Patrick Doyle. Det här är lite sån här äventyrsfilm, så det är lite äventyrs soundtrack på den där. Kan man väl säga. Det är två poplåtar också med Avril Lavigne. Som annars heter Him, tror jag det står. Men ett cool filmmusik på den här. Sen har vi vad är det för kompositör på den? Ja, det är också Patrick Doyle, Mary Shelley's Frankenstein. Väldigt emotionell soundtrack måste jag säga. Väldigt dramatiskt. Det är lite skräck, men det är också mycket drama i den här filmen. Så det är lite av varje, både skräck och drama där. Men bra soundtrack i vilket fall som helst. Så, sen så har vi Gladiator. Det är Hans Zimmer och Lisa Gerrard som gör musiken här. Hon sjunger, Lisa Gerrard, en låt som heter Now We Are Free. Sista låten där. Väldigt äventyrsbaserad filmmusik. Tycker jag nog. Bra skiva. Independence Day. Det är också, det är lite science fiction. Men det är mycket så här action och så här. Så. Kompositören till den heter David Arnold. Väldigt bra musik, tycker jag. Det står inte titlarna där. Det står på skivan. Men det spelar ju ingen roll. Ja. Sen har vi ett klassiskt soundtrack, Jurassic Park, John Williams. Superbra soundtrack. Denna kom 93 då ju. Så, mycket bra skiva så. Mycket spännande musik så. Lite dramamusik också. Sen och senare så kom uppföljaren eller The Lost World. Denna är lite speciell för den här är en sån utvikbar. Och det är i 3D så här. Så här liksom. Så här, ja. Så. Inte så himla lätt då. Och där har vi skivan och det också, ja. Lite så. Och den.
T-Rex som tittar upp. Egentligen ska skivan vara där i, men jag har, ja. Så. Nu ska vi se, sen har vi ytterligare liten bit här. Har vi den. Och sen sist då så har vi den. Häftigt fodral. Så. Ja. Och efter den då så har vi Lady in the Water. Det är James Newton och Howard som gör musiken här. Det finns fyra låtar, poplåtar, som är Bob Dylan låtar efter typ 12 instrumentala spår. Så. Jag tycker egentligen bara att den första av poplåtarna, The Times They Are Changing, är bra. De andra tre bara är värdelösa tycker jag. Filmen är okej. Okay. Inte den bästa, men... James Horner igen. The Land Before Time. Mycket bra film. För, till och med en barnfilm också. Mycket dramatik och så i den. Det finns en låt här med Diana Ross också. If We Hold On Together. Sen har vi Lord of the Rings. Alla de tre skivorna. Men vi börjar av den här The Fellowship of the Ring. Där är Enya med en låt. Annars är det Howard Shore som har gjort musiken. Och May It Be heter den låten som Enya gör. Och även The Council of Eleanor. Så. Jättebra musik. Helt. Sen så har vi Return of the King. Det är James Gay. Det är några sånger där. James Gay. Well, någon mer. Så. Och sen den här. The Two Towers. Här har vi också några olika. Vi har Chandra, någon som heter, och lite så här. Men de bästa är ju, de mesta är ju instrumentala, och det är ju Howard Shore som är då. Ja. Jättebra serie där, jättebra musik. Sen har vi en sån här Movie Moods. Det är mest temalåtar från filmer, olika filmer. Bland annat Pianot, Ubåten, Midnight Express, Blade Runner, Dansa med vargar står det här på framsidan. Och som sagt, bara instrumentalt. Så. Väldigt bra musik, avslappnande. James Newton Howard, Outbreak. En science fiction thriller kan man kalla det för. Lite kort speltid, men ändå bra musik på den tycker jag. Så att helt okej skiva. Pearl Harbor, här är det en hel del dramatisk musik, för att den är en sån här lite drama, krigsdrama kan man säga. Här finns också någon låt med Faith Hill. Annars så är det bara instrumentalt, och det är Hans Zimmer som gör musiken. Coolt. Bra musik. James Horner, The Perfect Storm. Väldigt bra drama också den. Ja, det finns en låt med John Mellencamp också i slutet där, så, men i alla fall. Annars är vi bara instrumental på den. Sen har vi en som är lite sådär, det är nästan lite opera på den här, men det är faktiskt en spelfilm. Fast de har gjort det ändå som en opera. Phantom of the Opera. Det är Andrew Lloyd Webber står.
Jag vet inte riktigt. Och det är då skådisarna som sjunger. Så jag vet inte, kanske borde varit i opera, men jag kör den ändå i soundtracks. Så, eller musikal menar jag. Så, väldigt bra musik i alla fall, bra sång. Har vi en med Harry Gregson Williams och Hans Zimmer och Nick Lane Smith. Så det är, de har hjälpt till lite att göra soundtracket här till The Rock. Lite märkligt så, men så är det. Bra actionmusik, det mesta är lite dramatiskt en del också. Sen har vi Speed. Mark Mancina är det som har gjort musiken här. Lite så här action musik kan man väl kalla det för. Lite så. Ja, men bra ändå. Så som i himlen. Jag vet inte, den kanske också är lite så här på gränsen till musikal, men inte riktigt. Men det är i alla fall, ja, Helene Sjöholm och sjunger här bland annat. Det är lite udda för den är en sån här kopieringshylla. Ja, men musiken är ju bra så det spelar ju inte så stor roll. Ja. Sen har vi James Horner, Titanic. Här har vi en låt med Celine Dion, My Heart Will Go On. Resten av musiken är ju instrumental av James Horner. Och så. Jättebra skiva, mycket, mycket, mycket bra musik där. Sen så kom denna ut också. Back to Titanic. Det är lite extra grejer som inte var med på första skivan. Här finns också lite några gamla typ musik från den tiden när filmen utspelas. Här finns en specialversion av My Heart Will Go On och lite så här också så att det är lite så. Och sen sista skivan då är Two Brothers av kompositören Stephen Warbeck. Lite sån här drama. Det står faktiskt på franska tror jag det är. Vilket är lite märkligt eftersom det står på engelska på framsidan men så är det. Det finns någon låt med Verdi. Annars så är det bara instrumentalmusik här. Ja. Och det var dem det. Och i nästa klipp så kommer vi gå igenom de här Various artist och det är alltså lite blandade artister helt enkelt. Så det är ju inte bara instrumentalmusik utan det är ju liksom popmusik där och ja, lite så här så. Så att det kommer vi gå igenom i nästa video som kommer snarast.